Hej, jag heter Per Mutzell, är lösningsarkitekt och arbetar för Inera. Vi tänkte prata om referensarkitektur för identitet och åtkomst. Ett arbete som har skett i samverkan med representanter för landsting och regioner. Det vi kommer titta på det är först vad referensarkitekturen egentligen syftar till. Vilka verksamhetsnyttor vi kan uppnå. Förstås vad den innebär, vad den innehåller för någonting. Och sist och inte minst vad vi kan använda den till. Och vi börjar titta på de drivkrafter som egentligen var upphov till att ta fram den här arkitekturen. Så handlar det dels om singelinloggning, det vi kallar för single sign-on, för medarbetare primärt ute i vård och omsorg. Det kan handla om att enkelt komma in, men säkert, i olika system. Men det kan också handla om att komma åt information från ett och samma system, där informationen ligger i flera bakomliggande källor. Det handlar också om inloggningsmetoderna. Att få flexibla sådana som passar verksamheter. Alla verksamheter är inte lika. Vi har etablerad säkerhetsteknik med smarta kort idag i vård och omsorg. Men det fungerar inte i alla sammanhang. Och det ger en del hinder när det gäller mobil åtkomst och mobila arbetssätt. Det här hänger ihop. Mobila arbetssätt är inte bara att en applikation fungerar på en mobil utrustning. Vi måste ha med oss säkerheten också. De här inloggningssätten kan till exempel vara att man kompletterar med biometriska lösningar, tandavtryck eller fingeravtryck. Men det handlar också om att uppnå en tillräckligt säker identitet i den mobila världen. En annan del är att underlätta och understödja en kvalitetssäkring av identitetsdatat. Det här är svårare ju fler system som delar på identitetsdata vi har. Och oftast så finns det konton ute i vårdinformationssystemen. Det finns konton och identiteter i katalogtjänster. Och det här är en ganska stor utmaning. Hur kan vi göra för att underlätta det? Ytterligare en del är att uppnå en standardisering. Då pratar vi anslutning, kravställning mot leverantörer. Här drar det mycket kostnader om man inte får till en standardisering. Man får också inlåsningseffekter om man går till exempel mot leverantörsspecifika protokoll. Den sista delen som vi tar upp här är säker samverkan mellan organisationer. Och det kan handla om att man behöver dela på ett verksamhetssystem mellan så att säga, kommuner och landsting. Det kan vara att man behöver komma åt och verka i ett myndighetsgränssnitt. Det kan vara att man vill använda en molntjänst för ett effektivt verksamhetsstöd. Hur gör vi det? Vi kan också titta på rena problem som egentligen detta löser. Vad löser det för någonting? Ja, traditionellt så har vi system med egna inloggningsfunktioner, egna behörighetssystem. Och det här leder till att var och en för sig fungerar visserligen, men sammantaget är det väldigt svårt att hantera och det drar kostnader. Vi ser också ofta att man får en direkt integration med säkerhetstekniken. Det kan vara integration direkt mot en specifik kortlösning. Och det gör att det är svårare att ta sig ur de beroendena. Och som sagt, en metod passar inte alla verksamheter. Och allt det här sammantaget gör att det har varit svårt att realisera singelinloggning. Och man har haft en svag förvaltningsbarhet att kunna förändra de här systemen. Långa livscykler på verksamhetssystemen. Där man är tvungen att gå tillbaka och försöka få till en ändring. Hur kan vi då göra det här bättre? Ja, arkitekturen pekar på att vi ska ha en gemensam IT-infrastruktur där säkerhetstekniken läggs in. Den blir gemensam för många e-tjänster och verksamhetssystem. Integrationen mellan e-tjänsterna och infrastrukturen, den ska vara standardiserad. Det finns ett antal standardprotokoll som fungerar alldeles utmärkt för detta idag. Och det här möjliggör att det är lättare att införa ny säkerhetsteknik.
Det kan vi göra på ett ställe istället för att gå till väldigt många leverantörer och verksamhetssystem som ska göra ändringar. Vi kan tänka oss andra typer av flerfaktorslösningar för god säkerhet. Mobila bärare, att man har sitt mobila ID på till exempel en smartphone. Och det kan vara biometri inblandad i detta. Hur underlättar det här kvalitetssäkra identitetsdata? Ja, samlar vi funktionerna i en infrastruktur så får vi mycket lättare att konsolidera och hantera identiteterna. Och därmed öka chansen att vi också kan kvalitetssäkra det. Vad är egentligen en referensarkitektur? Ja, man kan säga att det är ett mönster som är oberoende av produkter för hur vi ska designa på ett bra sätt lösningar inom ett visst område. Och i det här fallet är det då identitet och åtkomst. Om vi tittar på den dokumentation som finns så innehåller den först förstås vilka behov, vilka förmågor så som den här arkitekturen kan lösa. Men vi har också styrande principer. Och det handlar bland annat om öppna standarder för de här integrationerna, lösa kopplingar. Men också om federativ inloggning som jag kommer att komma tillbaka till, lite som betyder att man just förlitar på en annan en infrastruktur att logga in och inte att det sker i varje e-tjänst. Informationssystemvyn beskriver vilka delsystem och komponenter som behöver samverka och vad de har för ansvar. Vi kommer titta på den alldeles strax. Och så finns det en teknisk vy som går ner på vilka protokoll som är de som man bör anamma, som är primära för olika förmågor. Översiktsmässigt så består den här strukturen av bland annat identitetsdatalagret där vi hanterar organisation, personal, individer, behörighetsegenskaper. Provisionering betyder egentligen tillhandahålla det här och det kan behöva ske i flera olika former. Till exempel att konsolidera det så att det är lättare att administrera i ett enda samlat gränssnitt för administratören. Men det handlar också om att tillhandahålla det till e-tjänster som kan ha olika förutsättningar. Kärnan i arkitekturen måste sägas är identifieringstjänsten. Det är där inloggningen sker. Det är där vi lägger in nya inloggningsmetoder eller autentiseringsmetoder som det kallas. Identifieringstjänsten tillhandahåller ID-intyg som resultat av en säker inloggning. Det är ID-intyget som e-tjänsten baserar en säker inloggning på och vet vilken individ som är inloggad. Och det är där vi har standardiseringen. Så även om vi inför in en ny autentiseringstjänst så är det samma standard för att hantera ID-intyget mot e-tjänsten. Men användaren behöver förstås ett e-ID, också e-legitimation kallad. Och därför bör det finnas en identitetsutfärdare. Det finns ju bland annat utfärdning av SITS-kort och det som kommer kallas EFOS-kort. Men det kan vara andra typer av bärare, till exempel mobilbärare som man kan utfärda emot. Bara säkerhetsnivåerna är de rätta. En annan del som jag nämnde är åtkomst till information på ett säkert sätt. Inte nödvändigtvis ny inloggning till ett system. Hur gör vi det standardiserat? En trend är ju att mer och mer erbjuda IT som tjänst på nätet som API:er. Där man kan sätta ihop det till e-tjänster som är bra för användaren. Det här området finns också standard i. Åtkomstintygsutfärdaren har en motsvarande funktion att den ger ut intyg för åtkomst till sådana här informations-API:er. Bakom kan finnas en regelverkstjänst. Framförallt behöver man ha i verksamheten koll på vilka regelverk gäller för åtkomsten inom både e-tjänster och informationstjänster. Det här behöver inte nödvändigtvis vara en IT-tjänst som vi tänker i första hand. Utan ha koll på vilka regler som gäller. Men det finns möjligheter att utöka det till att också styra åtkomst till informationstjänster.
Som stöd för att ge rätt åtkomst till rätt individ så finns det ofta stödtjänster. Och i vård- och omsorgssammanhang så är det typiskt samtycke tillsammans med journalföring. Det kan vara patientens rätt att spärra information. Och vi har förstås även loggning som är en viktig del i detta för uppföljning och åtkomst. För att uppnå samverkan mellan många parter eller flera organisationer så kommer den federativa aspekten in. Dess syfte är framförallt att erhålla samma säkerhetspolicy, samma tillitsnivåer som man pratar om mellan organisationerna. Så att man kan implementera lösningar på hemmaplan men ändå samverka säkert under lika villkor. Så federationen tillhandahåller till exempel en godkännande process, ett regelverk och kan ha standardisering på hur utbytet av information kan ske. Sen finns det en teknisk vy i referensarkitekturen. Den går sagt in på vilka protokoll som är de primära rekommenderade för respektive sak man vill åstadkomma. Och det man kan ta med sig här är att det är inte bara ett protokoll för en förmåga. Som globalt världen ser ut nu så är det viktigt att stödja två stycken parallella protokollsviter som vi kallar för SAML och OpenID Connect. Vi ska titta på ett speciellt användningsfall av referensarkitekturen. Och det handlar om säker åtkomst till andra organisationers informationstjänster. Då rör vi oss inom den blå och svagt gula delen av referensarkitekturen. Vi behöver fortfarande en säker inloggning av användaren i sitt hemmasystem om man säger så. Men vi behöver också åtkomst, den gula delen, till informationstjänster som då ägs och ansvaras för av en annan organisation. Så här skulle det kunna se ut. Organisation A är den som vars medarbetare vill ha åtkomst till informationen och B tillhandahåller någon form av informationstjänst. Båda de här ansluts till federationen så att man uppnår tillit till varandra och har samma gemensamma regelverk när det gäller säkerhet. På organisation A använder man standarden för att göra en säker federativ inloggning till sin e-tjänst. I kommunikationen med B så används andra standardprotokoll, i det här fallet OAuth, som är en standard för åtkomsthantering. Så både API:t för att säkert komma åt informationen och att hantera den i en åtkomstintygsutfärdare finns med där. Hur kan vi då använda den här referensarkitekturen? Ja, förstås lösningsmönster för säkert informationsutbyte, vilket det i stort sett handlar om. Men det kan också vara en orienterande karta och normerande när det gäller begrepp och termer. Man behöver kommunicera med många parter för att förstå vad man egentligen behöver ha och vad man ska ta nästa steg i sin infrastruktur. Och det kan utgöra underlag förstås för anskaffning och vidareutveckling av e-tjänster, infrastrukturen, IT-sidan. Och det här kan gälla såväl gemensamma som lokala lösningar. Mera information hittar du på inera.se och rivtea.se.